10 5 4 3 2 1 kör. Vänster 4 minus höger 4 över krön i vänster 2 höger 2 vänster 3 plus 50. Jaha. Höger 3 minus, vänster 3. Höger 2 öppnar och nyper 3 över krön. 30, vänster 3 halv lång. Höger 4 plus över krön till krön. I höger 2 plus. Vänster 5 över krön, varning, bro 100. Höger 4 över krön, 40. Vänster 5 minus över krön, nyper 3 plus. 40, höger 4 minus över krön. Vänster 4 plus över krön, nyper 2. Japp. 30, sen. Höger 3. Vänster 3. Höger 2 plus. Halv lång till vänster 2 minus. 30 höger 4 minus. Vänster 4 minus. Till höger 5 över krön. Nyper 3. Pass upp vänster 3. I höger 1. I vägskäl. Yes. 30. Sen öppen höger 1. Sten inner. Vänster 2 halvlång. I höger 4 minus. Vänster 4 minus halv lång. Höger 3 minus kör. Sten inner här. Vänster 4. 30 höger 3. Höger 2 plus halv lång. Till vänster 3. 40. Vänster 3. Krön höger 2. 40. Höger 2 sten inner. Vänster 2. 40. Vänster 2 plus öppnar ny för minus över krön. Sten inner. Höger 4 minus. 40. Höger 3 minus. 30. Höger 3. 60. Vänster 5 till. Pass upp. Höger 2 minus. Yes. Vänster 2 plus sten inner. Ny för minus i väg själ. Höger 3 minus sten inner. Vänster 3 plus 30. Sten höger 2 plus. Vänster 4 plus 30. Höger 3 plus över litet krön halv lång. Vänster 4. Höger 3 minus. Vänster 3 plus. Nyper minus 30. Höger 3 plus över krön. 60. Dum. Höger 2 minus smal. Dum. Dum. 40. Höger 3, vänster 3 plus 40. Grön i vänster 3. Chips. 100. Vänster 3, 30. Dubbelvarning. Öppen höger 1 till vänster 2. Grön. Trångt mellan träd. Dum. 100. Höger 5 minus litet krön. 40. Vänster 5 i höger 4 minus. 60. Höger 5. Höger 4 plus över krön. Nyper 3. Vänster 2 plus. 30. Vänster 2. Håll i. Kom igen. Vänster 2 är smalt. Smalt. Höger 2 plus. Vänster 3. Bra. Att de inte såg det. Oh. De hörde det. Ja. Oh. Nu snackar vi sträcka. Hej hej. Woo. Oj.